Söta ungar. Och har man sett? Åh, titta på honom. Han är ju jättesöt. Och där är en till. Jag tar tillbaka det, Jörgen. Du är löjligt söta. Jaha, och vem bryr sig? Vem kallar du för söt? Ja, om du säger det igen för en klo i rumpan. Så här. Ja, och jag kommer mosa dig. Så här. Klöta klänga. Förlåt, mormor. De är löjligt gulliga. Ja, de är fina, eller hur? Vad kallas de? Vi är lejonungar, dummer. Det är inte lika mycket trängsel borta vid Gorillaön. Mm. Var är alla? Oj, vilken överraskning. Alla gått för att försöka se de där supersöta lejonungarna. Va? Kom igen, killar. Vi måste få människorna att gilla oss igen. Nu börjar det. Vi tänker inte bli utgullade av de där lejonen. Vi måste bli gulliga. Ja, men då måste vi skaffa något litet, fluffigt och bedårande. Mm. Men David då? Va? Nej, funkar inte. Men vad säger som en hundvalp då? Mm. Ja, det kan funka. Men vi har inga valpar. Okej, sant. Något annat sött djur då? Du, jag har ett djur. David, men ge det någon gång. Det där är en bajskorv. Du kompis, lyssna inte på honom alltså. Gorillorna har kanske svårt att locka besökare. Men i lejonhägnet har man inga sådana problem. Lejonungarna börjar vänja sig vid sin mammas och sin hängivna publiks beundran. Aj, aj! I hägnet bredvid är det snart dags för Nils att träffa sina supergulliga ungar. Nils, nu dröjer inte länge. Känner du dig mer redo nu då? Jag har tränat på att vara en stark och självsäker pappa. Jag har övat på att ryta. Kolla här. Det här blir nog roligt. Vad tycker ni? Förskräckligt. Ja, förskräckligt, Nils. Mässigt. Det var förskräckligt. Ja då. Hallå, Jörgen. Vad hela friden håller han på med? Han är övertygad om att vi behöver ett djur för att få tillbaka besökarna. Jag har sagt att det inte kommer funka. Men vem är Gärda? Det är hans nya guldfisk, men den försvinner. Knip igen, Jordan. Jag är ett husdjur. Nej, det har du inte. Borta hos lejonen har vimlet blivit vimligare. Det har blivit dags för ungarna att träffa sin pappa för första gången. Alla har kommit dit för att se på. Hurra! Vi ska få träffa pappa! Ja! Wow! Jag vill dra i hans svans! Jag tänker hoppa på hans huvud! Wow! Nils, snart är det dags. Är du beredd? Ja, jag är så sjuk. Se så, Nils. Ja, du klarar det. Nils. Var stark, var säker, var modig. Ja, så. Det här klarar jag. Jag är ett lejon. Jag är djungens konung. Titta, där kommer de. Nej, jag vill inte illa. Jag vill inte illa. Snälla, gör mig inte illa. Kommer lek med oss, pappa. Ja, lek med oss, pappa. Ja. Ja, leka nu kan jag. Nej, det är kifflas. Det är världens bästa pappa. Ja, det är han. Åh, jag älskar dig, pappa. Alltså, pappa är lös. Jag tror jag var tvungen att vara stark, säker och modig. Ja, det stämmer. Nej, man behöver bara vara stor. Och hårig. Det är inga problem. Titta bara, jag visste att han skulle bli en fin pappa. Och han är underbar, eller hur, mamma? Spelar roll. Nu är lejonen äntligen tillsammans. Och de är en enda stor lycklig familj. Jag är pappa. Åh, Jenny. Fast borta på Gorillaön är de, ja, inte lika lyckliga. Är det här sutt? Nej. Det här då? Nej. Men så här då, Jonathan, vad tycker du är sutt? Nej. Kan du inte sluta, boss? Du. Jag tror att du måste acceptera att om man är en massiv västlig låglandsgorilla så kommer man nog aldrig att anses vara söt. Men vänta! Titta! Människorna! De kommer tillbaks! Där ser du! Jag är supersöt!